Ja, hej och välkomna till Slurken. Idag ska det handla om kaffe. Och att hjälpa mig med denna uppgift så har jag Robin. Jajamän. Per. Tjena. Mats. Självklart. Och jag heter Tor. Det här är ett kaffe som jag har haft lite dåligt samvete över. Jag fick det som typ julklapp av en kompis. Och så har inte kommit mig för att liksom prova kaffet. Julklapp nu i fjol eller? Ja, nej nu. Ja. I fjol alltså. Ja. Den säsongen som var. Ja. Det är Kostas of Sweden. Det är väl ett kafferosteri som ligger beläget i Umeå. Mm-hmm. Det är Rainforest Alliance certifierat. Mm-hmm. För det kommer ju från Brasilien. De har ju lite problem med det där med att kanske man inte ska hugga ner allting. Jag vet inte. Regionen är Cremado, Semarado och Mogiana. Koffeinämnet är Semarado Chocolate. Nu hann jag inte med. Vad sa du senast? Koffeinämnet. Koffeinämnet? Okej. Semarado Chocolate. Variety, alltså vilken typ av planta som har producerat det här. Så, tänk Golden Delicious fast för kaffe då. Mm. Det är Mundo Novo och Catuai. Processen är natural, alltså man lägger ut det på, man lägger ut hela kaffekörsbäret på bäddar och så får det torka och sen så tar man bort resterande för att komma åt själva det vi kallar för bönan, det är ju fröet då. Mm. Vad gör man av det som är runt? Man slänger det i boskapet, jag vet inte. Det, här kan man inte ens komma med en tor, för att jag har ingen åsikt. Ingen aning. Du brukar säkert gödsel säkert. Just det. Det är mitt tror jag. Så är lite lätt. Rost, det är en lätt till medium rost av Kostas of Sweden. Flavor ska vi gå in på sen kanske. Perfekt för filter, coffee, French press och espresso. Rostningsdatum är den 2/12/2022. Bäst inom 3 månader. 250 gram. Koffeinspelaren Kungsvägen 46B, Umeå. Ja. Ska vi hälla upp det här då? Härifrån ser det ganska ljusbrunt ut. Mm. Och det här har du kört i Aeropressen. Ljusbruna koppar också. Tack. Och det luktar ju den här för mig karakteristiska ljusrostade doften. Mm, det gör det. Det var bra doft ändå. Det luktar fruktigt. Mm. Mer frukt än choklad. Mm. Och jag känner ingen doft alls. Är du förkyld kanske? Nej, jag vet inte. Allas ögon vänder sig till Per förskräckt och rycker sig tillbaka i stolarna. Ja, jag formulerar om det. Jag kan inte riktigt säga vad det doftar. Nej. Det låter bättre. Ja, det är något diffust där. Nej, jag tyckte det doftar jättebra. Men och vad sa du? Det var aeropressat. Ja, det är aeropressat. Ja. Med James Hoffmans recept. Jag kan ju förtydliga att när jag doftade lite tidigare när det var kvar i den där aeropressen, då tyckte jag att det doftade jättegott. Så jag kände någon doft då i alla fall. Och så har du James Hoffman. Mm, hans recept. Vadå recept? Det är olika recept om man följer. Mm-hmm. Hur mycket kaffe. Nu har jag ju, han kör 11 gram kaffe. Jag tog 14 gram kaffe. Just det. Han är ju då en guru. Kaffeguru som, och jag menar recept handlar ju liksom om hur mycket vatten, vilken temperatur på vattnet, hur mycket kaffe, vilken beror på hur det är rostat, för då ska det liksom malas på olika sätt
och ha olika mycket kaffe till det här vattnet. Och så att kör du en ljusrost så ska det vara så här mycket vatten med den här temperaturen till den här rosten, till den här kornstorleken. Och jag får ingen choklad. Jag får choklad, tänker jag säga. Ja. Ge hit då. Vi ska se. Jag tänker nästan lite på smaken, jag känner att nästan som lite vattnig, varm choklad typ. Det är vad jag tänker på. Ja, lite så. Fast det lät inget gott. Och jag tyckte det här var gott. Ja, okay. Men du, det är ju lite syra där. No. Är du okej med den? Ja, faktiskt. Det är jag. Jag måste säga att jag får ingen choklad heller. Alltså, det är ju den här fruktigheten då. Jag försov mig idag då till det här. Och det är nämligen så, vad är det som händer? Jag bad innan idag, så tänkte jag, så bara lekte jag med ChatGPT då, allas vän. Förhoppningsvis. Berätta vad det är för de som inte vet. Ja, ChatGPT är ju en LLM, alltså en stor språkbaserad modell som har gått igenom 43 terabyte av textdata upp till 2021 från internet. Och den förespår, om du skriver någonting så förespår den en fortsättning på det du har skrivit baserat på. Ja. Och så kan du få ut svar, så kan du modifiera svaret genom att ställa en följdfråga som modifierar. Det är en som en chatbot då, som precis. Är väldigt bra. Väldigt smart grej. Och då skrev jag så här, skriv en koan. Och koan är som en tankenöt som är ämnad för att få upplyselse då, på, genom att försöka förstå. Skriv en koan. Gör den, heter det, så här absurd. Typ som Willy Wonka och Alice i Underlandet. Skriv en koan om tupplurar. Ja. Och då kom den först på engelska, men vi ska inte ta det. Så jag bara, translate it to Swedish. Okay. Och då kommer den här. En gång i tiden, långt, långt borta, levde en vis munk vid namnet Nap Tsu. Så redan där är liksom... Det är liksom... Nap. Ja, han är... Det är liksom katt... Alltså, hans namn är Tupplur. Liksom. Herr Tupplur. Ja. En dag, när en nyfiken elev närmade sig honom och frågade, mästare, vad är hemligheten bakom en god tupplur? Nap Tsu svarade, min kära elev, konsten att ta en tupplur är som att resa genom ett magisk värld. Sluta dina ögon och du kommer att träda in i en värld fylld av fluffiga moln, talande djur och oändligt godis. Men, varning! Utropstecken. För om du sover för länge kommer drottningen av tupplurar att framträda och kräva att du löser en gåta. Mm-hmm. Om du misslyckas kommer hon att förvandla dig till en stor marshmallow. Oj. Eleven var förbryllad och frågade, men mästare, hur vet jag om jag har sovit för länge? Napsu log och sa, ah, det är den ultimata frågan, min unge vän. För när du vaknar från din tupplur och finner dig själv täckt av chokladsås och omgiven av umpalumpas, då har du sovit för länge. Men om du vaknar och känner dig uppfriskad och förnyad, då har du funnit hemligheten bakom en god tupplur. Eleven var både förvirrad och road av den konstiga koanen. Men när han drev iväg till en fridfull sömn insåg han kanske att det fanns en djupare sanning gömd i absurditeten i Napsus ord. Så. Ja, det där var bara några knapptryck så fick du den. Ja, det var två meningar. Ja. Ja, det är helt otroligt. Men så vi... till kaffet. Mm. Jag tänker att det här kaffet ska få hävda sig mot andra kaffegrejer. Men det var också så att det var stressat imorgon. Så jag glömde det som det skulle få slåss mot. Okay. Ett Kenya-kaffe. Mm. Men det blir ju bra så här också att vi testar det
eget först. Och sen kanske testa det mot det andra kaffet tillsammans. Ja, det var... Jag tycker att det var bra, men jag blev inte så jättesugen på mer. Utan jag är ganska nöjd ändå av den här lilla... Ja. Det var en fin tokan på den här... Mm. Men vad heter de? Ja. Skarf. Jag vet inte. Med Mexiko-flagga. Ja, precis. Typ halsduk. Ja. En tuskan. Jag tror att det är en fågel här. Mm. Kan ni lyssna på bönorna? Lite ASMR sånt där. Vad sitter du och pysslar med, Mats? Betygsgrejerna. Ja, visst. Jag måste säga att jag blev lite ofokuserad efter den där historien. Alltså, jag kommer som, jag började tänka på historien mer än kaffet. Så det var kul. Och bara för, alltså jag har hört det här tidigare om de där smarta grejerna. Men alltså, var det en webbläsare nu eller var det en webbläsare? Okay. Mm. Bing eller? Ja, inte Bing. Nej, okay. Ja, du får visa senare. Ja. Ja, men om vi tänker betygsättning då på det här kaffet. Vad säger Tor? Oh, det är 1-5, ja. Det är 4. En 4. Vad säger Robin? Det får en 3 av mig. En 3. Vad säger Per? Ja, jag måste säga en 2 den här gången. 2. Och jag hänger nog med på en 2. Jag tycker att det var ganska... Alltså, det potentialen finns där, men det känns som att den inte... Och det kan ju vara... Hävdade sig själv. Lindningsteknik som... Ja, men att det är typiskt ljust kaffe. Ja, det är mer det. Att det skulle behöva lite... Men om vi skulle ta så här att bryggare, när de brygger World Barista, nej, Aeropress Championship, när de krämer in 38 gram, vad heter det, kaffe i Aeropressen och brygger det så starkt som de bara går liksom som espresso för att senare kanske blanda det med mjölk liksom. Mm. Jag kan ju bara hitta ett och då tar de inte och maler fint, och maler de grovt liksom. Mm. Så att jag tror det här är Tor tror att man maler grovt och så har man mycket. Målet är inte att få perfekt extraktion av kaffet, utan du vill bara extrahera det goda av de stora kornen. Mm. Och så är det liksom de dåliga av kornen, stora kornen extraheras inte, för maler man fint då extraherar du allt. Nu luktar Mats på bönorna. Bönorna doftar ju helt fantastiskt gott. Vi måste klämma lite och så luktar vi. Oj, ja, det var jätteskillnad. Men så, Han sa ju det så här, att du ska ju lukta på de här. De har en speciell måste klämma lukt. Lite på påsen. För då fläktar du ut ur ventilen. Snorta. Ja, det ska man inte göra. Nej, men det luktar gott. Jag håller med. Alltså, det är inte den standardlukten av kaffe. Eller är det det? Nej, jag tycker inte det. Nej, alltså det är en väldigt fruktig doft i det hela både. Ja, det är ja, nu finns det mer standard. Men... Undrar hur många som sitter och bara 5 minuter bara luktar på kaffet. Bara, ja. Det där skulle drickas upp inom 3 månader från att du fick paketet, stod det. Så det är ganska precis nu då. Ja. Mm. Du vet vad du har att göra i kväll. Ja, precis. Ja. Bara hem och kämpa nu. Ja, det blir så ibland. Sen om man får kaffe då, som man bara oh shit, eller man köper kaffe så bara vänta nu. Det här kommer ju inte passa min tidsplanering. Mm. Frys det. Mm. Just det. Däremot tror jag att alltså, det här kaffet skulle säkert bli jättebra och alltså, brygga väldigt starkt och så köra då med mjölk. Mm. Uppvärmd. Fluffig. Alltså så bara en
vi skulle kunna ta hit bryggare starkt som bara och så sen så tar vi hit en sån där French press, hettar upp mjölken, brappar på där med. Ja, precis. Och så får man får det man tror jag skulle bli jättebra. Det var en rätt lång eftersmak i den här som var nästan lite för syrlig för min smak, men ändå liksom ändå på rätt sida gränsen. Men det är ingen så här påtaglig smak, utan det är bara en sån här som mer en känsla inte typ. Vill ge sig liksom. Ja. Försvinna. Den hade jag glömt bort, men den, jag tyckte att eftersmaken var ganska trevlig. Mm. Ska vi kalla det här avsnittet då? Alltså vi måste ha något namn bara. Ja, vad hette det? Semorado. Semorado och choklad. Umeå goes Brazil. Mm. Typ. Ja. Ja. Just det. Men Kostas då? Är det, alltså det är ett Umeå. Ja. Den här har jag aldrig sett förut. Den här, vad kallas det? Det är en serien som den heter. Den Oslo. Det är en figgo. En tillbringare. Figgo Oslo. Det är alltså en kaffekanna med sidohandtag. Då, så att det är 90 grader mellan pipen och handtaget. I vit keramik med ett runt lock. Och pipen sitter liksom inte längst upp, utan där har vi ett lock, utan pipen sitter 1,5 centimeter ner på. Du vet de här kopparna jag har haft, de här runda som ser lite konstiga ut, muggarna. Mm. Det finns ju 3 stycken. Det finns tulpan, det finns öppen och så finns det den där split. Och alla de här tillsammans med den här eller kaffekannan är en del av en kollektion som heter Oslo-kollektionen. Okay. Och det här är typ Figgo är typ en av de få keramikverkstäderna som har sin fabrik kvar i Norden, i Norge. Mm-hmm. Där de faktiskt producerar, tar fram och ja, och producerar produkterna. Om min kunskap är up to date då, nu då. Det är en fråga. Men det var det intrycket jag fick när jag läste deras sida. En speciell design ändå, men just att det är 90 graders. Ja, det är ju, japanerna älskar ju det då, och de tycker ju att det är det mest ergonomiska då, för att, att göra så här då, det går, du har som ingen böjlighet att tippa handleden framåt liksom. Ja. Men att vrida på hela armen. Ja, varför inte? Ja. Det är en sån här stor saftkanna på samma sätt. Mm. Mm. Just det. Det var en smart modell. Har vi något mer att säga? Per, har du några slutgiltiga ord? Några kloka ord? Du får 1 minut på det. Ja. Ja. Att detta kaffe skulle bli bättre om man gjorde det rejält, som vi diskuterade. Man kanske skulle testa. Så vi får göra det då. Mm. Om det skulle vara kul att testa. En sån variant. Vi gör det starkare. Vi experimenterar med mjölk. Ja. Mm. Och så återkommer vi helt enkelt. Jajamän. Ja. Fortsättning följer. Ja. Den som lyssnar får höra. Mm. Tack och hej. Hej då.